Välkomna till Samtidigt podcast, fredagen den 9 april, om jag inte räknar fel. Oj, är det redan så? Ja. Tiden går fort. Ja, den gör det. Och jag som pratar heter Erik Dahlin, jag är programledare. Jag välkomnar också den evigt fredagsglade Linus Bylund. Yay, fredag! Tack så mycket. Och Dick Eriksson från Samtiden. Välkomna båda två. Tackar. Fredagsavsnitt, som sagt. Glatt och livat är det ju för att det är fredag. Men våra fredagsavsnitt brukar ju vara lite mer djuplodande. Och vi ska börja med ett ganska allvarligt ämne. Det är nämligen så att det har inkommit tung kritik mot podden. Ni som lyssnade på podden förra veckan fick höra ett resonemang från min sida gällande public service och varför det anställs så få med annan livsåskådning än vänstervriden på public service. Jag resonerade då kring att det inte var så enkelt att ändra på det när det väl satt en viss typ av chefer där och drog då en parallell som jag inte skulle ha gjort. Den här parallellen då föranledde att vi fick in ett lyssnarbrev. Linus, kan du läsa upp det? Det är jag som är uppläsare här alltså. Hej! I onsdagspodden kände jag mig påhoppad att som kvinnlig arbetsgivare bara anställa kvinnor. Det var ett uttalande av Erik. Jag fick uppdraget att starta Svensk köttinformation. Vi skulle lära ut tillagning av kött genom att utveckla och skriva recept, informera genom demonstrationer och föredrag. Ställa upp i debatter bland annat i radio och tv. Då var hushållslärare den enda rätta bakgrunden med minst 5 års utbildning i främst matkunskap och pedagogik. Det fanns endast kvinnliga hushållslärare. Kockar hade vi som konsulter, de var endast män, för att få matidéer. Kockar kunde inte skriva recept, de var inte vana vid att informera och de hade ännu inga program på tv. Vi var 2-3 hushållslärare, 1 medarbetare var ekonomiföreståndare och 2 var dietister. Även inom dessa utbildningar var det bara kvinnor. Eftersom jag satte kunskap främst så blev det bara kvinnliga medarbetare. Inom teamet fanns också 1 sekreterare som till sin hjälp fick en medarbetare för att svara i telefon och skicka ut paket etc. Enbart flickor sökte det jobbet. Innan Köttinfo hade jag hand om Farmex produktutvecklingsavdelning. Vi var 5-1 sekreterare, eller har du tappat bort den siffran där kanske? 2 kvinnor. Vi var 5. De var 5 totalt sett. Jaha, en sekreterare. Ja, nu ser jag. Ja. Vi var 5. En sekreterare, 2 kvinnliga och 2 manliga medarbetare. För övrigt är podden mycket givande att lyssna på. Ni har en trevlig ton er emellan, intressanta och aktuella diskussioner. Ursäkta Erik och Linus, men jag måste få säga att mest gillar jag Dick. Han har så långt perspektiv och erfarenhet och är så kunnig. Sen har både han och jag varit centerpartister, men det var ju på Fälldins tid. Med vänlig hälsning, Britt-Marie Dahlin. Klok kvinna! Är det så här att det här brevet är från min mor? Ja, det stämmer. När jag fällde uttalandet i podden så tänkte jag direkt att det där skulle jag kanske inte ha sagt. Och så förvarnade jag mamma lite grann att kanske tar upp dig som exempel. Så. Annars hade hon kanske inte lyssnat. Nej, precis. Men jag ville inte heller att hon skulle lyssna utan att jag hade förberett henne. Eller höra på avvägar. Ja, precis. Exakt. Jag vet att Erik talar illa om det. Vad var det du sa? Ja, nej, men så här. Det var ju rent faktamässigt så hade jag ju fel i och för sig, för att hon har vid 2 positioner anställt folk, och jag tänkte bara på den senare positionen när hon var vd för Svensk köttinformation då. Och då anställde hon bara kvinnor, och då min parallell var att det kanske inte är så konstigt att man på public service bara anställer en typ av personer, för man ser bara sitt perspektiv.
Och även om man så att säga har andra förespeglingar, och min mamma, hon är en otroligt vettig person, men trots det så anställde hon bara kvinnor i alla fall då. Och jag vet att hon har ingenting emot män, generellt, absolut inte. Men det var därför jag är väldigt glad att jag försade mig, eller jag sa någonting som jag med närmare eftertanke kanske inte borde ha sagt, för att det är ju inte poängen. Utan eller vad är inte poängen? Jag tappar bort mig själv här lite grann. Men alltså det är inte kanske bara vad man själv har för preferens. Det vill säga att man kan ju lätt dra slutsatsen då att mamma hade som preferens att jag vill bara anställa kvinnor, jag vill bara jobba med kvinnor. Men så var det ju inte enligt henne. Och där är jag benägen verkligen att hålla med henne. Därför att det fanns bara kvinnor att anställa inom den här kategorin. Ja. Jag menar, säg då att 95% av de anställningsbara på marknaden är kvinnor. Mm. Det är inte så himla lätt att rekrytera män då. Mm. Och tvärtom. Och tvärtom. Det är ju stöd till ditt resonemang på sitt sätt ändå. Att det finns skevheter som är inbyggda i det här fallet public service, som inte nödvändigtvis har med någon personlig preferens att göra, men som är ändå inbyggd. Ja, för tänk då om de annonserar ut en tjänst och 95% av alla som söker tjänsten är vänstervridna. Mm. Det är inte jättelätt då att rekrytera högervridna, så att säga. Mm. Men framförallt eftersom det inte står i pannan på dem. Nej. Nej, exakt. Det är svårt, det är svårt vid det tillfället att känna att även om rekryteraren i det här fallet skulle ha en idé om att försöka skapa lite dynamik inom åsiktsriktningarna inom public service, så blir det väldigt svårt. Ska man göra något test då, där man säger vem man ska rösta på? Det blir konstigt. Mm. Mm. Men för att men då var bra. Då har vi rätt ut det. Jag ber om ursäkt för mitt plumpa uttalande, men det var, jag tycker att det var intressant att gräva ner i. Jag gissar att det är 10 år eller något innan du får någon födelsedagstårta. Ja, det ungefär på den nivån. Vad tror ni? Kan det... Ja, du har redan svar på det, Linus. Men Dick, då, tror du att det kan ligga någonting i det här att public service, det är liksom inte riktigt deras fel att det är så vänstervridet? Jo, alltså rent generellt sett så är det så att det är verkligheten som gäller, inte den ideologiska kartan. Och det brukar ju konservativa och också kloka liberaler har klart för sig, men det har inte vänstern, utan det är alltid kartan som gäller. Så att de accepterar ju inte, för oftast är det ju faktiskt så att det anses vara för mycket män som har olika positioner, eftersom vi har ju den historien av att kvinnor har ju oftast skött det informella, hem och barn och så, medan män har varit i yrkeskarriär, så har det ju varit en manlig dominans i det offentliga och i maktpositioner, och det är ju det som är intressant i mediasammanhang, inte att man sköter hem och hushåll och barn, som ju jag anser det är precis lika viktigt, eller kanske till och med ännu viktigare, liksom det uppväxande släktet. Och då kommer ju de här feministiska initiativ och alla och gormar och skriker och skäller för att det är för mycket män. Men då finns ju just, och så tas alla sådana här förklaringar om att verkligheten ser ut på ett visst sätt, det tas ju bara som bortförklaringar eller svepskäl. Det har jag hört många gånger. Ja, men det finns, det där är bara dumt, det finns alltid. Mm. Och det är inte så. Och därför är det bra, och som det blev här också, att vända på det. Att säga att det är bara kvinnor som anställs, eftersom det var bara kvinnor som då var utbildade i de här ämnena. Så ser verkligheten ut. Och det måste socialister, kommunister och miljöpartister någon gång lära sig. Att verkligheten är inte plockad i dockskåp där man ställer i ordning allting perfekt. Utan verkligheten ser ut på väldigt många olika sätt, på många olika ledder. Och det sagt, så har du en poäng i det att det är en förklaring till att det blir mycket vänsterfolk inom public service. Men där det skaver för mig, det är ju det att public service är inte ett privat bolag.
För då har ägarna, aktieägarna och så vidare, kan tycka att det är ett problem eller inte. Det är upp till deras... Ja. Men public service är våra skattepengar. Och folk i röstar på en riksdag där det är en stor bredd mellan, det är inte bara 90% vänsterfolk där, utan det är hälften, hälften eller någonting sånt. Och då är det viktigt att skattepengarna används på ett sätt som gör att alla väljarriktningar kommer till uttryck. Och då måste de som är ansvar för public service se till att man parerar den här fenomenet i verkligheten. Att det ser ut på det viset. Och då har jag ju föreslagit många gånger att man kanske skulle ha, inte ha den här uppdelningen med SVT, SR och UR som det är nu, Utbildningsradion, att det är tre bolag. Utan att man skulle istället dela upp det så att de får konkurrera lite grann sinsemellan men på samma område. Alltså att man skulle kunna ha radio och tv i olika bolag och med olika inriktning. För då skulle man ju kunna göra så som Rupert Murdoch då, Astra Ensign, gjorde. Att han konstaterade ju det. Han gjorde ju utifrån ett kommersiellt perspektiv då. Ja, men hälften av folket röstar ju inte vänster. Men får ingen media eftersom all media är vänster. Det var då han gjorde ju en enorm succé och äger ju enormt mycket tidningar. Australien, England och USA. Och det mest kända är ju Fox News, tv-kanalen i USA. Därför att han förstod på kommersiell grund att här finns ju en annan, en publik som inte får det de vill. Och då kan jag sälja det till dem. Nu har vi inte det kommersiella motivet för public service, men vi har det demokratiska. Och då måste beslutsfattarna bakom public service konstatera det. Nu ser det ut så. Det är en stor övervikt på vänster i det som är. Det måste vi korrigera. Då måste vi dela upp det i olika bolag. Och så får de konkurrera om uppdrag, till exempel lämna offerter på olika program. Och producera det utifrån. Jag vet inte hur man ska göra, men i alla fall... ha en programförklaring i de här olika bolagen som har till uppgift att täcka in hela spektrat av politik. Va? Alltså försöka hitta någon modell för det. Och också då inom public service få en konkurrens mellan olika redaktioner. För det är det jag tror jag saknas. Va? Att nu är allting 8 miljarder, boom! Och så är det nu är det ju tre bolag, men alltså, för varje stuprör så är det ett chefsskikt så att säga, som bestämmer allting. Och då blir det ju strömlinjeformat, även om man säger att man ska ha bredd och så. Men det funkar inte, utan jag tror att man måste ha olika organisationer och att de får konkurrera lite grann med varandra. För att de som pytsar ut 8 miljarder ska få den här bredden. Så du har rätt att det ser ut så, men då måste man se till att försöka hjälpa till att få in andra krafter, för det finns ju ett antal i alla fall som är intresserade av annat än vänster, så att säga, bland journalister. Och då försöka rekrytera dem i ett annat bolag och utveckla det. Ja, nej, men det är kanske inte så lätt alla gånger att rekrytera jämt, eftersom jag gissar att av alla journalister, om man skulle göra en opinionsundersökning bara bland journalister, så skulle det vara lutande åt vänster. Varför är det så, tror du, Dick? Har du någon aning? Ja, precis. Nej, men en sak som jag har tänkt på är hur viktigt det är med det samhällsklimat som råder när en verksamhet får riktig fart. Och till exempel flygplan och flygindustrin blev stor, då fanns det gamla tänket här att händer en olycka, då ska vi ta reda på fakta i målet. Det viktiga är inte att hänga ut en person. Och därför har vi en enormt duktig haverikommissionsstruktur eller kultur i hela världen, där alla hjälps åt, flygbolagstillverkare, motortillverkare, myndigheter, att komma till orsak till varför störtar det här planet. Och syftet är inte att hänga ut någon, utan att ta reda på vad det är och se till att det inte händer igen.
Nej, det brukar vi konstatera att det är mänsklig faktor, om det är det. Ja, precis. Och då är det ofta, nu, det är det som är lite otäckat, att nu är det mera mänsklig faktor. Förut var det ju brister i materialet eller konstruktioner och sånt. Nu är det ofta bristen i kommunikation mellan pilot och dator. Ja, eller terrorbrott då. Men precis. Och i alla fall, då hade man liksom den här verklighet, och jag älskar det, liksom, sakligt och i minsta detalj tala om vad det är. Men sen har vi då journalistkåren och medierna. När fick de sitt väldiga genombrott? Och då är det tydligt att det är just kring 1970. Precis i samband med studentrevolter och vänsterextremismens genombrott. För att tidigare på 60-talet så finns det ju en liten klipp från inte minst SVT där liksom, journalister är mer som hovreportrar. Jaha, vad tycker Tage Erlander om utvecklingen? Mm. Och så får han säga vad han vill och ingen fråga, ingen följdfråga eller någonting. Alltså så var det fram till 60-talet, en bit in i 60-talet. Och sen kom det här igång med att journalister ska ifrågasätta, ska granska makten så att säga. Och då skedde en vänstervåg. Och jag tror att då kom TV2. Innan det så hade det bara varit TV1, en kanal, så blev det TV2. Alla blev kommunister på TV2. Varenda en som anställdes, eftersom man tog nya unga, nyutexaminerade, Jan Guillou och alla de här. Och då blev det liksom vänsterextremistisk kanal. Och det där sitter kvar. Mm. Alltså det är så. Då sitter den här andan. Och jag tycker egentligen är det ju konstigt liksom att man över årtionden ska det sitta någonting kvar som är passé på alla andra områden. Men i och med att det skedde vid bildandet så är det en mänsklig natur på något sätt att det här att sitter i väggarna är faktiskt väldigt sant. Va? Så jag tror att det hänger det är en delförklaring tror jag. En annan är ju det vi kan komma in på sen då, hur studenterna på olika fakulteter röstar har också en betydelse. Ja, det var faktiskt det jag tänkte komma in på, att visst, det finns en relevans i det Dick säger, men det kan ju inte rimligen vara bara det från, liksom, nej, inte bara, nej, från den tidpunkten till idag, utan det är ju så, hela skolväsendet, alltså jag upplevde när jag gick i skolan att om jag hade sällat mig till de flesta, ska jag säga, inte alla lärares, men de flesta lärares märkliga politiska syn, särskilt inom samhällsvetenskap och andra liknande ämnen, så skulle jag antagligen få bättre betyg. Jag vägrade ju det, men jag tror ju att om vi tar det här på ett större perspektiv, att 10 000 människor, där hälften då inte dansar med lärarnas ganska många gånger ganska grundmurade liksom socialistidéer, det är klart att den gruppen kommer få sämre betyg, och det är klart att det sen kommer återspegla sig på vilka som får anställningar här och var. Och särskilt om vi lyfter upp det till liksom journalisthögskolan och annat. Mm. Där det är direkt grundande för om du kan få ett jobb eller inte inom ditt skrå. Vi har idag, alltså det här fortgår ju. 68-revolutionen fortgår ju. Alltså vi har ju ganska nyligen infört pseudovetenskap på universiteten i form av genusteorier. Ja. Som inte är vetenskap. Därför att vetenskap utgår från vad man kan driva i bevis med experiment och med fakta, och sen så kan man teoretisera utifrån det. Genusvetenskap och för övrigt frenologi, alltså att mäta skallar på folk och uppskatta vad de har för intelligens och vad de tillhör för folkstammar och sådär. Det är ju två stycken vetenskaper inom citationstecken som har kommit ur en ideologisk källa. Alltså, vi behöver bevisa att vår knasiga politiska idé är sann. Mm. Så vi hittar på vi kallar det för vetenskap, och sen så gör vi allt vi gör syftar till att bekräfta den tes som vi hade från början. Och det är ju omvänd vetenskap. Ja. Så fungerar ju inte vetenskap. Det är inte fakta, det har inget med naturvetenskap eller annat att göra, utan och det här ser vi ju som sagt då, det fortgår ju än idag. Så att när universiteten och alla högre utbildningar är så pass tydligt vänstervridna, jag ska inte säga alla för det är säkert inte sant och det är onödigt att säga, men när väldigt många är det, då är det klart att vi får en vänstervridning även på andra änden, det vill säga de som utbildas där och sen tar jobb. Ja, nej men, precis. Jag tror att det ligger någonting också i
själva journalistyrket. Alltså om man går i skolan och då har man i grundskolan så får man ju så att säga introduktion för en mängd olika ämnen, både samhällsvetenskapliga och naturvetenskapliga. Och om man då är lite mera, vad ska jag säga, till sin natur lagd mot det mindre exakta. Alltså, om man gör ett prov i matematik och räknar fel, då får man 0 poäng. Mm. Men i samhällsvetenskap, där kan man ju liksom föra ett resonemang och kanske få lite poäng i alla fall. Mm. Och det kanske tilltalar en viss typ av människor som inte är så exakta och de tycker om att just i vända och vrida. Så skulle jag säga att det kan finnas flera rätta svar också. Ja, det kan inte matta. Nej, men du, precis. Nej, men rätta på riktigt, inte bara att man känner att det är... Nej, precis. Exakt. Förlåt om jag inte om jag uttryckte mig oklart. Men man kan resonera kring frågan och kanske få några poäng här och där. Och kanske till och med få full poäng. det här tror jag är... Om man är mer lagd så till sin natur, då vill jag hävda att man... är mer vänstervriden. Alltså det är ju, ska man in i industrin och med naturvetenskap, driva företag, man kan inte hålla på med massa flum då, så att säga. Nej, man kan inte gå och hävda, nej men nu idag så är 2 + 2 = 5 idag. Nej, exakt. För att vi mår på ett visst sätt. Det går inte, och inte i ekonomi heller till exempel, för ekonomiska fakulteten för det var en opinionsundersökning inför förra valet som jag tyckte var väldigt intressant i Lundagård då, studenttidningen, där de frågade då studerande vad de tänkte rösta på. Och där visade det sig då att där det fanns en borgerlig övervikt, det var ekonomiska fakulteten. För där är det dels en matematik, och sen så är det så när man är ute på en arbetsplats och jobbar med redovisningen om det, man kan inte skarva. Utan det är på ett eller annat sätt så att säga. Att man, och jag tror att det är så att den människotypen som tycker om att hitta sanningar, att vara saklig och hitta fakta, och då är man mera borgerlig. Medan om man vill flumma runt, då blir man gärna vänster så att säga. Vad heter han nu då? Rob Lowe heter ju en skådespelare. Han var med i en serie om Vita huset för länge sedan. Så fick han fråga, varför är så många skådespelare vänster? Och så han, jag tror att det är så att ekonomer så, de tänker med huvudet, skådespelare tänker med hjärtat. Mm. Alltså jag tycker det i all sin enkelhet talar någonting om människans, var tyngdpunkten i en människa kan ligga någonstans. Och använder man huvudet, då handlar det om ekonomi, man handlar i naturvetenskap. Precis. Och i... Jag finner det tryggt att det finns sanningar, att 2 + 2 är alltid 4. Medan de här som tänker med hjärta tycker att det vore väl snällt om 2 + 2 kunde bli 5 någon gång. Jag tror att det är två människor karaktärer. Ja, men det var intressant. Ja, och jag får flika in där. För också när de här människorna går i samma klass, från ettan i grundskolan till trean i gymnasiet, då ser ju de här som är lite mer flummiga, som se vilka ambitioner deras klasskamrater har, och liksom inse att jag kan aldrig nå dit där han eller hon är. Jag har inte den kapaciteten. Men den här personen som tänker så vill ju också skapa ett framgångsrikt liv och ha ett meningsfullt liv. Då står ju bland annat journalistyrket till buds, där de kan vara en nagel i ögat på de här människorna som är framgångsrika. Alltså, journalistkåren har ju ägnat sig under decennier nu att skjuta ner industriledare, industriföretag. Alltså Wallenberg var ju under många år ett liksom hatobjekt för dem. Och liksom den här kopplingen till, det var ju Oscar Sjöstedt var ju med där faktiskt. Nu vet inte vad jag ska säga. Men vi gick på ekonomlinjen tillsammans. Mm. Eller han gick linjen, jag läste nationalekonomi grundkurs som fristående. Ja, vi hamnade i samma klassrum. Ja. Så att men sen trillade inte polletten ner förrän nu i nutid att det var Oscar. Liksom. Ja, ja. Jag träffade också honom då, fast inte där, utan i partiet. Ja, okej. Okay. Mm. Då hade vi just, jag minns det så väl, vi hade en diskussion om Wallenberg. Och här sitter folk runt omkring och bara liksom öser skit över Wallenberg. Och till slut, jag var tvungen att ta till orda, men så här, har ni någon koll på vad familjen Wallenberg har gjort för Sverige? Mm.
vad vi inte hade haft om inte de hade funnits. Det var liksom, sen ringde väl klockan ut. men det är, och det är väldigt lätt då när man har suttit och känt sig liksom ofullkomlig i ett klassrum, haft dåliga betyg, inte haft ambitioner. Liksom, något sorts hämndbegär. Nu ger jag mig ut på lite hal is, men jag tycker att så som journalistkåren har agerat under så många år, inte enskilda journalister, men som kår betraktat, så tycker jag faktiskt att jag har rätt att sväva ut på det sättet. Bra att du sa det, för som kår betraktat så är det ju väldigt illa. Och, och nu, man kan, jag kan tycka så här, att den som skriver krönikor eller liksom ledare, det får jättegärna vara väldigt politiskt för min del. Men, för då redovisar man ju allt, då får man ju göra det. Då får man ju driva en tes. Jättegärna. Men det här med att hålla på och fula sig och skriva, när vi blir anfallna, Sverigedemokraterna blir anfallna, då skriver man bråk uppstod. Vinkla. Sådana grejer hela tiden. I 30 år nu. Det är liksom så långt ifrån den här, ni vet när man var liten och läste om journalister, då var det ju liksom Tintin-personer. Just det, just. Som var drivna av liksom ett patos att förmedla verkligheten till de som läser eller lyssnar eller tittar. Tänk om det kunde finnas liksom en liten högre, det finns sådana idag, och jag kan namnge flera stycken, jag tänker inte göra det för jag vill inte måla ut dem som någonting som SD-vänliga. Nej, just det. Det finns ett antal som har det drivet att jag är ett verktyg för att förmedla verklighet och sanning till de som jag är anställd av, om ett bra public service. Och så borde ju 99,9% av journalistkåren vara, men tyvärr är det inte så. Alltså, om vi bara pratar om nyhetsjournalistik nu. Du ska ju inte tycka ett jäkla skit. Du ska ta dina fakta som du får fram och sen ska du presentera dem för folket så korrekt som möjligt. Punkt. Ja, och även ställa makthavare till svars med sakliga frågor, så att säga. För det jag kommer att tänka på när det gäller god journalistik, det är ju de tre O:na. Det är också för oss som är lite äldre, tror jag, liksom. Oliver Krona, Orup och Ortsmark. Ja, han levde ju längst av de tre. Liksom. Att partiledarna var ju alltid lite skraja, för de höll ju då i partiledarutfrågningarna inför val då på 60-70-talet. Liksom, och var väldigt pålästa och hade följdfrågor och så vidare. Det är det som är riktig journalistik, så att säga, att man vill få fram så mycket information som möjligt, så att säga. Och den ambitionen är ju helt riktig, och att man, på det sättet att man då, det blir en sorts tävling att man pressar politiker. Men det är den som har slagit över till att sätta dit på alla möjliga andra konstiga skäl, som vi har nämnt i onsdagsavsnittet här, med personliga aspekter och sånt där som inte har med politik att göra och sånt. Och där landade vi en väldigt klok, du landade en väldigt klok slutsats där, tycker jag. För att vi kan inte sitta, jag som sitter då i stiftelsen, eller vi som tycker, vi ska inte ha en massa synpunkter på hur man gör olika saker. Det är klart att man kan ha en favoritjournalist som man tycker ställer relevanta frågor, men det som vi faktiskt har all rätt att ha synpunkter på, det är att måttstocken ska vara samma. För att om journalistkåren tycker att det ska vara öppna liksom frågor och politiken får svara vad de vill, ja, men jag tänker inte lägga mig i det. Men då får du köra samma på alla. Precis, precis. Och det är där som det brister allra mest, skulle jag säga. Precis, och då blir det en härlig kamp också, för man bara får ta en anekdot från de tre O:na. De hade ju väldigt mycket följdfrågor, och Tage Erlander åkte ju dit bland annat. Ja, men vad ska en ung familj göra om de inte har någon bostad? De får ställa sig i bostadskö, var det enda Tage Erlander sa. Och vilket han såg var en skandal på den tiden, liksom, att statsministern inte visste vad man skulle göra när det var bostadsbrist. Liksom. Men en person hade väldigt lätt att hantera dem där. Det var Gunnar Hedlund då, centerledaren. Han svarade så kort på alla frågor så att till slut hade han inga mer frågor att ställa till honom. Så då blir det lättare, ja, det de kom på liksom. Det är ju ett bra sätt för politiker också att följdfrågor då idag. Ja, det är för kort. Precis. Det men det är så här direkt sänd timme liksom. Så han bara rakt och
och kunde göra en del roliga kommentarer också. Så politiker kan ju alltid glänsa även om de blir liksom utsatta för saklig press. Ja, vi har konstaterat att förmodligen är det så att de flesta journalister har en vänsterlutning. Vi har dragit upp diverse ovetenskapliga teorier kring varför. Ja, det finns ju vetenskapliga belägg för det också. Så. Ja. Mätningar på partisympatier. Mm. Ja, men, alltså, men varför det är så? Ja, nej, jag bara säga att vi inte bara gissar här. Nej, precis. Okej. Det var kvalificerade gissningar i alla fall. Å ena sidan hyllar vi vetenskapen, och å andra sidan så ger vi oss på diverse gissningar. Men det vi erkänner i alla fall när vi gör det. Men frågan då, är det här ett problem att journalistkåren är, som helhet är vänstervriden? Ja, jag anser det nu. Som du beskrev där, när journalisterna var väldigt mycket på Wallenberg och industriföretag och sånt där, så var ju de företagen inte beroende av journalister. De sålde ju sina produkter ofta utomlands i exportland. Så att det var skitsamma vad journalister tyckte. Det var naturligtvis obehagligt och hela tiden möta den här kritiken säkert för de som var vd:ar och så vidare. Men det betydde ju ingenting för deras arbete och produktion och sånt. Men idag tycker jag det är mycket värre, för idag har det ju blivit så att just eftersom de är vänsterlutande och det är en konservativ våg som växer fram, så har det ju blivit så att journalister har ju slutat granska makthavare. Utan man har börjat granska folket istället. Mm. Alltså det är en riktig kullerbytta där. Att man hänger ut tanter som skriver något olämpligt på Facebook. Och även domstolarna har ju fallit in i det, att åklagare åtalar 70-åriga tanter som skrivit något olämpligt åtalar dem för hets mot folkgrupp och dömer till villkorlig fängelse. Liksom. Och de har kanske 10 vänner på Facebook som har sett det där. Va? Alltså det har blivit en farlig tendens inom de här vänsterkretsarna att de ska angripa och tillrättavisa folket. Och då är man ju väldigt nära en kommunistisk diktatur. Alltså som Polen och Östeuropa och Ryssland har varit, liksom att det finns en överhet som klappar till allmänheten när den inte lyder. Mm. Och det är en mycket farlig tendens. Och det tror jag också är en anledning till att Sverigedemokraterna växer fram. Trots den enorma smutskastning som de här eliterna gör mot Sverigedemokraterna, så det de gör genom den är att de bekräftar det jag tror många känner intuitivt, att den här jäkla överheten, den är ju faktiskt inte på min sida, men det är den här konservativa vågen, den står för min vardag, att jag ska få leva mitt liv, att jag ska kunna köra bil till jobbet utan att någon miljöpartist straffbeskattar mig och så vidare. Alltså och där står ju då journalisterna inte längre och granskar makten som det var förut, utan nu ska de köra ner maktens, nomenklaturans uppfattningar i halsen på folket. Mm. Och det är inte bra. Mm. Och när de inte kan granska makten i det egna landet, så har de ju varit väldigt intresserade av att granska makten på andra sidan Atlanten. Mm. Så länge som den makten är konservativ. Ja, exakt. Ja. Precis. Jag skulle vilja säga något positivt här, eller i alla fall men positivt för framtiden. Jag är helt övertygad om att en stor del av det här problemet, en mycket, mycket stor del av det här problemet, är övergående helt av sig själv. Och det ska jag berätta varför. Om vi bortser från public service, ni vet att jag helst inte pratar om public service så mycket i podden, fast jag gör det ändå, men ni fattar vad jag menar. Den här konservativa vågen som vi ser den, det som är positivt i det positiva är att vi ser den också väldigt mycket hos unga. Vi ser väldigt mycket i liksom yngre åldrar att man har ganska konservativa ideal. Man, till exempel så är det väldigt vanligt att unga tjejer vill bli hemmafruar. Nu är inte det någonting jag förespråkar, men det är ett gott tecken i alla fall. Att man har det ifrågasättandet av den här den nuvarande gängse modellen. Men journalister,
nu pratar jag verkligen om hela kollektivet, de är ju vindflöjlar om någon. Alltså, när den här vågen av konservatism och förnuft blir tillräckligt stark, då är det en väldigt, väldigt stor andel av de här som vi idag uppfattar som vänstervridna texterna och nyhetsrapporteringarna som kommer bli åt andra hållet, eller förhoppningsvis objektiva. Absolut. Det ser vi ju redan nu, och det var det, därför jag ville ta upp det här. Jag ville ha ditt ifrågasättande där också. För att om vi tittar bara 10 år tillbaka i tiden, titta på hur man rapporterar idag om migranter, om Sverigedemokraterna, om annat. Det är natt och dag, även om det fortfarande inte är bra. Alltså det var inte länge sedan som public service slutade kalla Sverigedemokraterna för det främlingsfientliga partiet Sverigedemokraterna. Det var ganska nyligen. Man kan googla det där, det är inte jättelänge sedan. Det är också en sån här sak som man bara borde kolla upp. Vem var det som skrev det här? Varför tog du dig rätten att sätta en etikett på mitt parti? Och därmed på mig? Alltså att jag menar att de är vindflöjlar och ändrar sig tämligen fort, det är att ska se sig ett politiskt perspektiv, det vill säga att tämligen fort är kanske 20 år. Ja, just det. Inte liksom över dagen, men jag är helt övertygad om att de journalister som är sån här karriäristvänster som skriver med sina perspektiv för att de uppfattar att det är det som förväntas, de kommer skriva åt andra hållet när det uppfattas som att det är det som förväntas. No. Jag är helt övertygad om det, men det var därför jag sa att jag ville ta bort public service, för jag tror att det är mest kommersiellt drivna krafter som kommer göra så. Mm. Men sen har vi den stora positiva, och det är ju internet. Du vet vad det är? Någon fluga, va? Ja, det är en fluga. Nej, men vi har ju ändå den positiva effekten av att vi har en sån skev journalistkår i Sverige bland etablerad media, eller mainstream media. Vad kallas det på svenska? Huvudströmsmedia. Ja, exakt. Ja, för huvudströmsmedia. Det är ju att det har poppat upp otaliga uppstickare som vill förmedla en kompletterande bild av det som de etablerade medierna målar upp. Och det tycker jag både är ett bevis på hur många alternativ medier ser ni på vänstersidan. Nej, det behövs inte. Nej. För de har SVT. Men det är ju någonting som både balanserar upp möjligheten för alla medborgare att tillgodose eller att tillvarata information från flera håll, men också pushar då, eller trycker huvudströmsmedia i den riktningen. Därför att det är ju ett uppenbart tecken på att, vänta nu här, vi gör uppenbarligen någonting fel, därför att nyheter idag har alldeles för många läsare. Om ni fattar vad jag menar. Ja, nej, men jag hoppas verkligen att du har rätt där. För att jag tänker på när alliansregeringen tillträdde 2006, då var ju alla medier och letade efter varenda fortkörningsbot eller böter gått mot röd gubbe för ministrarna och statssekreterarna i den regeringen. Alltså det var en total jakt på att fälla den här regeringen. Liksom. Ja. Liksom, nu ska vi fälla de här, de har vunnit valet, men de ska bort. Och man lyckades få bort två ministrar i alla fall. Och det var ju flera som... Chilå och Stegs. Just det, kulturministern... vad heter hon? Cecilia Chilå. Ja. Steg. Ja, just det. Och så handelsministern, vad heter hon? Schenström. Nej, hon var statssekreterare, ja, precis, och hon satt ju ett tag innan, utan det var handelsministern, nu kommer jag inte ihåg vad hon heter, som hade haft barnflicka då utan att... Var det Borelius? Borelius, just det. Som inte hade deklarerat den inkomsten då. Utgiften för... Den anställde. Just det, den anställdes lön var inte deklarerad. Och de var ju på flera andra, men de var ju då lite skickligare. Tobias Billström till exempel hade gjort någonting liknande, men
hamnar inte i, och det är därför jag tar upp det delvis här, han hamnar inte i den där försvarspositionen som de två gjorde, utan förklarar, men så är det, så gjorde jag, och jag anser att det är inget skäl för att jag ska avgå som minister. Det var väl TV-avgift? Ja, precis, och jag kände ju henne, hon var på Timbro innan, och jag uppfattade henne som en väldigt robust och pang-pang, men hon var ju skitskraj och sprang och gömde sig och bortförklarade, och då klarar man inte media. Det är ju märkligt, det är inte så länge sedan ändå, men det känns ju som en helt annan tid. Alltså, för jag, om jag skulle bli påkommen med att inte betala TV-avgiften, låt säga i en teoretisk situation där jag hamnade i den positionen, då skulle jag säga så, nej, det har jag inte gjort. Mm. Precis. Det tycker inte jag var en rimlig... Ja, och hon hade ju dessutom ett skäl, för hon hade bott i Tyskland ett antal år och så sen är då... och det är väl det jag vill komma till, att, för jag förväntar mig att blir det en, och det blir det ju, en konservativ regering hösten, nästa höst, alltså 2022, då kommer mediernas attacker att vara enorma. Ja. Det kommer att vara en fullständig kavalkad, eller vilket ord jag ska använda nu, liksom. Vulkan av hat från media, där man ifrågasätter varenda kommatecken i de ministrarna som är, även om då Sverigedemokraterna inte skulle få ministrar, vilket det borde vara naturligt att också Sverigedemokraterna får ministrar i en sån regering, och då blir det ju ännu mer liksom, Vad ska ni göra med Sverigedemokraterna? Ja. Jag sa det till en journalist någon gång när det här var länge sedan, så det preskriberat, när jag fick någon fråga så här, ska inte Åkesson kommentera det här? Nej, det tycker vi inte, sa jag då. Nej, det tycker vi inte, en partiledarfråga. Ja, men du förstår väl att det är bättre för er om ni... Han liksom hotade nästan. Mm. Att, annars så... Om inte Åkesson ställer upp på att svara på de här frågorna, då jäklar. Du hittar vi på då sa jag så här, men vad ska du göra annars, tänker du? Ska du skriva dåligt om oss, tänker jag? För... Det är ju precis samma som i vanliga fall, så det är noll skillnad. Och då gav han sig. För det är det jag menar, det måste de här partierna, och Sverigedemokraterna är ju vana vid det, men Moderaterna och Kristdemokrater är lite lösa köttet där, liksom att stå upp. Har man bestämt sig för att det här är en minister som har de kvalifikationerna för att vara det, och både då statsministern och partiledaren, det är väl de som avgör en sån sak, då får man ju för fan stå upp för det valet och inte säga efter en vecka, nej, nu avgår jag. Nu ska vi bara säga en sak. Jag håller med om att de är lösa i köttet. Jag håller med om att de har ibland en ryggrad som tycks vara gjord av sylt. Ja, absolut. Men det finns också ett annat lager i det här, och det är att det är klart att för Sverigedemokraterna, som alldeles oavsett vad som är sant och inte, har växt och starka trots vår vandel. Ja. Mm. I alla fall utåt. Det är en väldigt stor skillnad för oss och för de som har växt sig starka på grund av sin vandel. Mm. Alltså som är den som sitter längst fram i klassrummet, räcker upp handen snällt, svarar korrekt på frågorna, jämfört då med Sverigedemokraterna som sitter längst bak, mössan på, snusar, tuggar tuggummi, kanske till och med röker. Alltså det blir svårt att måla ut en sverigedemokrat som en skurk, för att det förväntar sig alla redan. Och de är inte skurkarna som kriminell mening, men en oborstad fan i alla fall. Mm. Och det är ju till vår fördel i det fallet. Ja, som inte har ingått i etablissemanget. Nej, så att plus säga. Att liksom, det rinner ju av Sverigedemokraterna som vattnet från gås. Jo, men det är ju så, man street fighting, liksom. Ja. Man lär sig när man utsätts för sånt där att hur man ska hantera det. Och där måste ju naturligtvis Kristdemokraterna och Moderaterna lära sig det här året, så att de inte faller ihop i gråt liksom, när mediernas anfall kommer. För det är jag helt övertygad på, att det blir en enorm insats. Men det är möjligt att när man har övervunnit, för det är ju också så, journalister är ju också människor. Ja. Alltså, känner de vittringen här av att de kan skrämma någon, att de kan få någon, och då går man ju på ännu hårdare, så att säga. Jag var både är det rätt och fel. Du har helt rätt i det, och det tycker jag är jätteintressant i det här, att det är inte alls bara Sverigedemokraterna som är utsatta för medias skit. Utan det är ju till exempel då alliansregeringen när den till. Absolut. Den granskningen var ju liksom... Ja, det har ju inte
funnits någon granskning? Nej, när socialdemokratiska regeringar tillträder, då är det, titta vad duktig den här människan är. Titta, den har gjort den saken, den har jobbat den. Titta vad duktiga och erfarna de är i mediebilden när en socialdemokratisk regering tillträder. Därför var det väldigt bra att du tog upp det, så att det här inte bara blir en offerkofta för Sverigedemokraterna, för så är det absolut inte, utan media är vänstervridna även på det lilla, i det lilla, så att säga. Men däremot så menar jag att Reinfeldt var en råttfångare som lyckades få majoritet med image och floskler. Det var inte en konservativ våg som tar honom in. Och jag menar att media bryr sig nog mindre om vilka som sitter i Rosenbad för stunden för det vidkommandet. Alltså hur de så här, känner av vindarna. Däremot så bryr de sig mer om... vi hade en nyhet i onsdags om att färre och färre ser sig som socialister eller liberaler. Det är sådana saker. Just det, de mer underströmmarna. Folkets liksom politiska riktning snarare. Men det är kanske en parentes, men jag vill bara... På tal om Reinfeldt, jag anser att han... Jag kanske minns fel, men utåt sett så tycker jag att det var han som avsatte de här ministrarna som inte hade betalt tv-licensen. Jag har en bild av att han höll ett anförande och sa att det är oacceptabelt att inte betala tv-licensen. Det är möjligt att han backar inte upp dem. I min värld så satte han en ny standard där, att nu från och med nu ska du vara politiker och då ska du ha ett totalt fläckfritt förflutet. Men jag kan minnas fel. Det är möjligt att det var, för att Göran Persson hade ju den strategin att om någon minister råkar ut för ett drev så är det ingen som sitter säkrare i regeringen än den ministern. I alla fall inte just då. Och det är ju det. Och det är ju ett sätt att möta den här... Det är ju det klassiska när man inte förhandlar med gisslan. Eller om gisslan. Man förhandlar inte med terrorister. Nej. Och det är ju samma sak här. Fast det är det lilla då naturligtvis. Jag säger inte att journalister är terrorister. Jag vill bara ha det så. Nej, precis. man måste hålla sin grund. Vad heter det? Stå för den man är. Liksom, att man kan inte hålla på och... det är ju... Margaret Thatcher är en av mina idoler, om man ska uttrycka det på det viset. Och hon fick ju frågan... För det var ju en del strukturomvandlingar i Storbritannien under 80-talet där som ju drabbade gruvindustrin och andra hårt. Och då fick hon fråga, är det inte jobbigt att vara så impopulär som du är nu? Vi har aldrig haft mätningar som är... Om jag är impopulär bryr jag mig inte om. Däremot vill jag gärna bli respekterad. Och det tycker jag är en väldigt viktig distinktion. För att många av svenska politiker som Mona Sahlin och andra, de gör saker för att de vill vara snälla och de vill bli populära. Och då kraschar man. Utan det är respekt man ska söka. Och det gör man genom att göra ett bra jobb, fatta bra, kloka beslut, uppträda på ett bra sätt. Konsekvent. Ja, exakt. Det tror jag är en jättestor faktor. Det är därför jag tror att Åkesson går om Löfven. Just det. Vi ska avrunda just den här biten av programmet med, vi har ju varit inne på att journalister förmodligen är mer vänstervridna än högervridna. Nej, det vet vi. Ja, det vet vi. Ja, jag ska bara sammanfatta och sen så, om det kan vara något problem med det. Om vi bara lite kort pratar om andra yrken. Genom att Socialdemokraterna då, de har ju föraktat kroppsarbete under ganska många decennier. Och det har ju gjort att de som egentligen kanske vore skickade för att gå in i ett kroppsarbetaryrke har satt sig på skolbänken och kanske inte riktigt har passat där. Man trycker igenom, så gott som alla trycks igenom gymnasiet nu för tiden. Det får ju konsekvenser. Och en sån konsekvens tänker jag kan vara att många ekonomer har liksom blivit några nickedockor som kanske skulle syssla med annat. Och då undrar jag, nu kommer jag till frågan här, kan det till exempel vara att det här med att näringslivet är så woke numera? Kan det vara en konsekvens av att man trycker igenom för stora mängder människor på de här utbildningarna? Jag tog lite siffror från dig, Dick. Att nu ska vi se, ekonomiska
fakulteten, ja just det, vart tredje på den samhällsvetenskapliga fakulteten röstar på Vänsterpartiet. Och 40% på humanistiska och teologiska, ja, teologiska fakulteten röstar på Vänsterpartiet. Det är också märkligt. Jag tror jag missade ekonomiska fakulteten, men den ryms väl inom den samhällsvetenskapliga, tänker jag. Men för alltså på den gamla goda tiden, så att säga, om vi tar 50-talet igen som exempel, det hade väl inte funnits på kartan att man liksom hade gått ut med någon, att man försöker marknadsföra företaget med någon sorts politisk korrekthet. Men förlåt, jag ska inte såga din teori, det kan mycket väl vara så, men är det inte primärt därför att de här, de som på kommunnivå tillhör transferiatet, de här alldeles för många kommunikatörerna på respektive kommun eller myndighet eller vad du nu vill, de har ju också tagit väldigt stora andelar inom näringslivet. Och kommunikation, det styrs ju då av en grupp, ganska liten grupp människor som berättar för företaget att nu ska vi göra så här och så här för att framstå på ett bra sätt. Om vi då tillverkar tobak, då måste vi vara extra woke och extra PK för att liksom balansera upp den här tobaksförsäljningen vi sysslar med. Det kanske var ett dåligt exempel, men du förstår vad jag menar. Men det tror jag kan vara riktigt, för att för den här 68-vågen är ju fortfarande igång, och det är ju det konservativa är motkraft till som kom, för det är ju allt mer blir politiserat. Det jag håller med om är att företag ansåg sig inte vara politiska förut. Alltså de tog inte den rollen, som jag sa med Wallenberg, ja, man kunde rycka på axlarna, det var ju otrevligt att höra alla angrepp och slagord mot, men det betydde liksom ingenting, och man gav sig inte in i debatten överhuvudtaget, för man ansåg inte det var något som näringslivet skulle hålla på med. Men nu är liksom, de ska göra politik av allt, va? Och man ska ju mäta inte bara då fördelningen av kön på olika yrken där vi började, utan det är ju hudfärg och det är sexuell läggning och det är allt möjligt sånt. Så jag funderar ibland på liksom, hur ska det rastret se ut på ett korrekt företag? Va? Hur många rullstolsburna lesbiska kvinnor med rötter i Afrika ska ett företag ha för att vara acceptabelt? Mm. Alltså det hela den här politiseringen av människors bakgrund och egenskaper leder ju fullständigt åt fanders. Alltså, precis som kommunismen och proletariatets diktatur, så kommer det att spåra ur. Det har ju spårat ur. Alltså, i en perfekt marknadsekonomi så kan man ju se på när bara kompetens spelar roll, och produkten då i det fallet är en produkt eller om det är en tjänst. Kvaliteten på den är det som avgör om företaget går bra eller inte. I en sån värld så blir ju allting bättre. Alltså, hävdar man då att vänsterhänta, jag tar vänsterhänta som exempel eftersom jag själv är det, är mycket mer lämpade för vissa roller än andra, ja, då kommer det synas i den här perfekta marknadsekonomin. Därför att vänsterhänta kommer få styrelseposter precis i samma utsträckning som andra, eller till och med högre. De är otroligt mycket bättre i den här idén. Men om man börjar, precis som du säger, sätta andra raster på än just kompetens, då blir det väldigt skevt. Då får man det blir ju en icke-fri marknad i någon mening. När influencers och media bestämmer vilka företag som är okej och inte. För det är ju egentligen det som är grunden. Alltså, Hennes & Mauritz är väl ganska PK utåt, men de sysslar ju med att köpa in ganska mycket produkter från ifrågasatta länder, både avseende länderna i sig, men också fabrikerna. Är det barnarbete? Hur kan det vara så billigt och sådär? Det pågår hela tiden, så då måste de som motvikt vara ganska liksom woke eller PK. Så det blir en imagefråga för varje företag istället för att bli en fråga om vem är det som producerar den bästa varan för konsumenten? Ja, precis. Och för att säga den bästa varan,
det har ju tyvärr kommit att bli den vara som signalerar någonting för läraren. Ja, precis, just det. Det är väl där också en anledning till det här är att just imagefrågor har blivit så viktiga. Att varumärken handlar inte längre om kvalitet, hur väl håller det, utan vilken image får jag om jag har den här klockan eller den här kavajen eller vad det nu är för någonting. Det har liksom flyttat över från kvalitetsproduktionsfaktorer till image. Ja. Ja, precis, exakt. Och det gör ju det att hela ekonomin och marknaden skadas ju. För att är kunden dum i huvudet så blir marknaden det också. Mm. Ja, och det här, man måste ju skilja då på till exempel reklamkampanjer. Det kan ju sitta ett... Vi leker med tanken att Hennes & Mauritz på 70-talet, hela styrelsen bestod av män, hela ledningsgruppen bestod av män, men de kunde mycket väl gå ut med en reklamkampanj liksom, som signalerade jämställdhet. Och... Nakna kvinnor. Mm. Just det var ju mycket kritik mot det, att när de skulle göra reklam för bikini, att det var kvinnor som inte var fullt påklädda. Ja, precis, exakt. Det var 90-tal faktiskt. Mm. Men det blir ju ett problem när man också måste liksom signalera alltså vissa politiska ideal inåt i organisationen. Mm. Och ingen här har ju någonting emot jämställdhet eller att det förekommer anställda från olika kulturer och så, men så länge man rekrytera på kompetens. Nej, alltså jag kan bara hålla det. Alltså, jag tycker att alla ska komma ihåg det. Vad Martin Luther King sa i sitt tal I Have a Dream. Alltså det mest kända, berömda, betydelsefulla talet kring rasfrågan 1963. Det var att han ville att hans barn inte skulle bedömas utefter deras hudfärg utan efter deras karaktär. Mm. Och i karaktär ligger både sådant som moral, kunskap, erfarenhet och sånt. Så att Martin Luther King säger just det här, att man ska inte lägga rasta, man ska inte hålla på och hitta någon sån här kvotering av olika hudfärger och andra aspekter, utan man ska bedöma människor efter deras karaktär. Och jag tycker verkligen att vi borde ta fasta på det. Mm. Ja, jo men verkligen. Och jag tror att det här poddavsnittet kommer inte ge våra lyssnare och tittare 100-procentiga svar, utan jag vill bara skicka ut... Liksom, vem vill lite, ha 100-procentiga svar? Nej, det går inte oftast. Men så här, vad händer? Om det är klart att i varje samhälle så kommer det finnas både de som befinner sig på den extrema vänsterkanten och den extrema högerkanten. Men vad händer då till exempel med journalistkåren när, låt säga, 30-40% är liksom på den extrema vänsterkanten och ytterligare 30-40% tillhör den mer moderata delen av vänsterkanten. Mm. Vad händer med ekonomyrket när liksom ekonomutbildningen blir någon sorts linje man kan komma in på med 0,5 på högskoleprovet och liksom det blir, nu säger inte jag att lågt resultat på högskoleprov nödvändigtvis betyder att man är vänster. Ja, så. Ja, men i alla fall det kan ju uppstå problem även där om liksom den svenska ekonomkåren består av en allt för vänsterlutande majoritet. Vad tänker du då? Ja, men jag tänker, men det är så här, jag funderar på hur kommer det sig att folk som går in i ledningen på till exempel Holmen Paper ringer upp, de kontaktar chefredaktören för någon jakttidning. Just det. Mm. Och det här är ingenting, det är ingen reklamkampanj, det är ingenting som riktar sig utåt. Det är bara han som spelar in det här teamsamtalet. Det är därför det har kommit ut. Nej, då visar sig att den här jakttidningen, jag tror det heter Jaktjournalen, de jagar på Holmens, inom Holmens skogsmark en gång per år. Och det tycker han inte att de kanske ska få fortsätta med. På grund av att den här chefredaktören på Jaktjournalen har ifrågasatt om det är lämpligt att en del av jaktlicensen, den årliga pengen som alla jägare betalar, ska gå till genusforskning. Mm. Mm. För tidigare så går det till liksom, det har gått till
viltvård ja, och det, den typen av forskning. Men nu skulle du gå till någonting, om det var någon så här mansideal inom jakt. Det var så jätteflummigt. Liksom. Mm. Och det kanske inte ens hade med jakt att göra. Det var så här totalt fristående. Mm. Och det ifrågasatte han. Och då blir han angripen då, verbalt. Av ett börsnoterat företag. Ja, och det här är inte liksom två pappersvändare nere i organisationen. Det här är inte som två chefer som sitter. Det var en region, chef region syd, en chef för region norr. Det är liksom det här är för mig ett tecken på att woke-kulturen, vaknadskulturen, har liksom satt väckelsekulturen har liksom satt sitt grepp om i alla fall det här företaget. Och hur ser det ut så här på många andra sätt? Och vad kommer det göra med svensk näringsliv om liksom den här företagskulturen sprider sig över genom hela näringslivet? Ja, precis. Alltså, det där är en intressant fråga, för det är faktiskt en anledning till att Donald Trump blev vald i USA. För USA ligger ju ett antal år före utvecklingen i Sverige och Europa. Och där har man ju, jag kommer inte ihåg namnet på någon, men man har liksom gjort analyser på att just kulturella skillnader har ökat i USA, att just toppskikt inom företag och andra de med bättre utbildning och inte minst då akademiker och andra har dragits iväg i den här woke-andan. Och det beror på att cheferna på börsnoterade bolag träffar professorer och andra. Alltså man tillhör en egen social, ny social klass i de där svängarna. Och då formas Holmen, även om det är då ett skogsbolag som ju borde verkligen vara fast förankrat i den norrländska skogen. Chefen känner mest folk i Uppsala, Stockholm och kanske i New York och vad nu är för någonting. Och, så han känner inget samband med jägarna i området runt fabrikerna eller skogsbruket så att säga. Så det är liksom en helt nytt klassamhälle är det ett tecken på. Det är lite samma som min spaning faktiskt, på lite samma spår. Jag tror att alltså, i alla skikt, även då i ledarskiktet på våra industrier, så finns det ganska stor andel ganska ryggradslösa, eller vad man ska kalla det, ledare som är väldigt, väldigt känsliga för influenser. De blir veganer om det ska vara veganskt, och de blir woke om det ska vara så. Det spelar inte så stor roll, för de har inte så mycket med verkligheten att göra. Mm. Och det går att dra paralleller också till liksom till Södermalms kulturen, att men vi jobbar på media och vi bor här runt Nytorget, och det spelar inte så stor roll vad som är rätt och riktigt, eller vi har inte så mycket liksom eget att komma med, men vi vill tillhöra gruppen. Och gruppen för den här killens vidkommande är ju inte då fabriken, Holmens fabrik eller Holmens skog, utan det är ju hans klass i citationstecken, hans sociala sfär. Och där är det väldigt viktigt att man är woke. Eller vaka. Precis. Så att den här företagsledningen struntar i sin egen personal, sin egen den kulturella sammanhang där man verkar, utan det viktigare är just den egna privata kretsen. Men där finns det ett också positivt framtidstecken, menar jag. Och det är att det finns ju företagsledare i Sverige som har ryggrad, som förstår att de är inte på sin position för att hålla på och kokettera med egna fåniga idéer, utan för att företaget ska gå så bra som möjligt. Och jag är helt övertygad att på det stora hela, på gruppnivå, så kommer de lyckas mycket bättre med det de är satt att göra, det vill säga få sitt bolag att gå bra. Därför så blir det här en liksom långsam men ändå självutrensande effekt. För är man en sån fåntratt så att man börjar bry sig om vad en tidning som har ett jaktlag som jagar på ens mark skriver i en ledare. Om man är så fruktansvärt ängslig att man måste ringa upp den personen då har man nog lite för lite, som det heter på spanska, cojones för att leda ett företag. Ja, man har för lite att göra. Ja, det är också. Precis. Ja, då ska vi börja avrunda, men jag hade ju utlovat ett ämne till. Jaså? Ja, lite kort. Det
Alltså, vi har ju tagit upp det här att det finns, om man då sitter på public service till exempel och vill rekrytera 50-50 höger-vänstervrida, men så kanske inte finns tillräckligt många högervridna att rekrytera. Man kan sitta på något annat företag och vilja ha en jämn könsfördelning, men det är bara kvinnor eller män som utbildar sig till det här yrket och så vidare. Men vad gör man då när det inte finns några att rekrytera alls? Som till exempel slaktaryrket, som det stod en insändare om i Svenska Dagbladet häromdagen. Alltså branschen skriker efter folk. Svensken vill äta mer svenskt kött, lokalproducerat. Men svensken vill inte jobba inom köttindustrin. Nej, men det där är, det gäller rent allmänt. Alltså, jag kommer att tänka på David Goodhart, en brittisk journalist som skrivit både det här Somewhere och Anywhere, analysen av hur man ser på sin, och det hade med den här Holmen att göra också. Han var anywhere, han kunde vara var som helst och provoceras av de som är somewhere, de som är i norrländska skogen och vill leva enligt de traditionerna. Och han har nu skrivit en ny bok om Head, Heart och Hand. Om just, nyckeln i den boken är just det, om trenden som gäller idag fortsätter så kommer det snart krävas filosofie doktorsexamen för att söka jobb som vaktmästare. Och den frasen säger allt om den boken. Han menar att det är otroligt överdrivet vad akademisk utbildning betyder för arbetslivet. Det har liksom blivit en utrensningsmekanism i anställningsförfaranden som inte har ett dugg med jobbet att göra. Men det är så lätt eftersom det är mycket rekryteringsföretag och andra som sköter det. Och då vill de gärna gå på formella saker för att gallra då. Och då är det just utbildningspoäng och sånt där som är lätt att sortera. Men alltså han menar ju det att, och inte minst corona nu, det här hand då, alltså omsorgsyrken, har en oerhört stor betydelse för ett samhälles sociala kapital eller sociala förmåga, så att säga, så måste vi ha och uppvärdera de yrkena. Samma sak med hantverksyrken, och där ingår ju också då slakteriarbete och alla de formerna av yrken är idag fruktansvärt undervärderade, underskattade, eftersom det finns den här akademiska nojan i samhället. Ja. Så han verkligen utmanar hela den nojan och säger att vi måste uppvärdera vårdyrken, hantverksyrken, praktiska yrken. De måste få mycket, mycket större genomslag och också utveckling och löneutveckling. Och också, vi måste också som kunder vara beredda att betala då mera för det. Ja, men det är bara att titta på till exempel. Alltså, ett område där det har skett redan idag är ju hantverk, alltså snickeri och liknande. Ja. Det är ju nästan bara utländsk arbetskraft. Ja. Och det beror ju på att det blir för dyrt att anställa svenska. Det har ju en massa andra faktorer att göra också med skatter och annat. Men visst är det så att alla kan, alltså man kan, för att hämta sopor hos någon så behöver man inte läsa på universitetet. Nej. Kanske inte ens på gymnasiet faktiskt. Men och man kan vara jävligt duktig ändå. Man kan ändå vara jävligt duktig och man kan vara jävligt smart. Vi har ju massa exempel såklart, men jag tänker spontant tänka på han Pontus Persson, du känner till, youtuber, som är ställningsbyggare, som uppenbarligen är väldigt klipsk. Han har ändå valt ett yrke då, nu vet jag inte om han har slutat jobba som ställningsbyggare, men det spelar ingen roll. Och han är liksom, han skulle kunna slå sig fram egentligen var som helst, tror jag, som person betraktat. Och då kommer jag att tänka på den här diskussionen vi hade när Alexander Bard var här i studion på besök för några avsnitt sedan. Ni som inte har sett det kan ju leta upp det på YouTube. Då pratade vi om det här med att universitetens roll kommer att successivt bli närmare noll. Det vill säga att det finns naturligtvis saker som man måste lära sig från grunden och enligt liksom konstens alla regler. Men det handlar i väldigt hög utsträckning om personliga egenskaper, förståelse för olika saker och så vidare. Så att framtiden kommer sannolikt ge oss att vi har testföretag som tar in människor och testar dem. Hur lämpade du för det här jobbet? Vi skiter i vad du har för betyg. Vi vill veta hur lämpade du är för det här jobbet som vi faktiskt är ute efter här. Inte vad du för 20 år sedan, hur mycket tid du la på dina studier för 20 år sedan. För det är ju det handlar om många gånger. Idag. Men problemet med slakteriyrket, det är att det står inga i kön.
Nej, och problemet med det slakteriyrket är att det är sett som ett enkelt yrke, fast det är inte det. Nej, alltså min pappa då, det jag kanske sagt förut i podden, han började som slaktarlärling när han var 14 och lärde sig yrket från grunden, och det var inte gjort i en handvändning. Nej. Och problemet med de här yrkena, alltså det man gör idag, det är att man tar in gästarbetare från EU. I deras värld så, de kommer hit från till exempel Rumänien och Bulgarien och tjänar i deras värld stora pengar, men ingen svensk är villig att ta samma jobb till samma kostnad. Det är små pengar. Jag känner ju lite i branschen. Jag tror att de har också så här, nyanlända och den typen av arbetskraft. I vilken omfattning, det vet jag inte. Men grejen var ju den att min pappa var ju verkligen överbegåvad för det yrket. Men han kunde inte plugga vidare efter sjuan då, eftersom han var tvungen att hjälpa till med försörjningen. Ja. Hemma då. Men det, i och med att han hade en begåvning utöver det vanliga, anser jag i alla fall att han hade. Ja, uppenbarligen väl. Förlåt? Det är väl uppenbart. Ja, jo. Men man ska väl inte... Ibland faller också äpplet långt ifrån. Ja, jag menar det. Det var bra att du sa det, för då kan jag överösa beröm, ännu mer beröm. Ja, det tycker jag ska. Ja. Allt är inte genetik. Nej, precis. Men i alla fall, då kunde han klättra inom branschen. Ja. Och till slut så blev han ju ägare till Sveriges största privatägda styckningsföretag. Sen har man ju Slakteriförbundet då, men det är ju kooperativt ägt. Och det värdet han tillförde branschen i form av rationaliseringstänk och initiativförmåga, anställa personer, bygga fabriker och så vidare. Det är ju... Jag är inte säker på att en gästarbetare från Bulgarien kommer tillföra Sverige samma värde. Utan jag tror att när de har gjort sitt jobb ett par år, eller kanske bara ett halvår, då åker de hem. Ja. Sen kanske de kommer tillbaka. Och så vidare. Så vem ska bygga den branschen framöver? Och inte bara den branschen, det kan ju finnas flera branscher som är där yrkena är lika tuffa och lika, liksom, man ska säga, motbjudande på ett första anblick, så att säga. Mm. Jag tycker att det här är ett stort problem, och det ligger i linje med svensken. Liksom. Jag tror vi konsumerar mer kläder än vi någonsin har gjort, men vi vill inte att det ska tillverkas i Sverige, för vi vill inte jobba med det, och vi vill inte att våra sjöar och vattendrag ska smutsas ner av diverse färgämnen, utan det kan vi lägga till Indien. Mm. Där kan de ha låglönarbete, där kan de ha miljöförstöring, men vi vill inte, vi i Sverige, vi är så fina, så vi vill inte ha det. Precis, nej, men det där är ju det som har varit globaliseringstrenden, att den rika i-världen ska kunna hyra in billig arbetskraft, och vi har, ska man erkänna, levt gott på det, att tillväxten, alltså jag kommer ihåg storstrejken 1980 och sådär, alltså varvskris, tekokris, allt det var ju en helt annan, mycket lägre välståndsnivå. Och där har vi lyft tack vare globaliseringen. Men det är ju det att vi har utnyttjat just billig arbetskraft i andra delar av världen. Och det kommer vi inte kunna göra längre, för nu vill de ju också upp. Va? Och det här jag tycker globaliseringsivrarna aldrig har brytt sig om att sätta sig in. Att det är ju ett sorts kedjebrev. Att vi utnyttjar de som har lägre lönenivå någon annanstans. Ja, men nu ser de ju vad det är och kommer ju och välståndet har ju också, det är väl globaliseringens främsta förtjänst att den absoluta fattigdomen då, där folk svälter ihjäl, har ju minskat rejält. Mm. Och de vill naturligtvis ta ytterligare steg, och då kan vi inte lägga ut på entreprenad, eller vad man ska kalla det, någon annanstans. Och vi ser ju med coronan också, att vi kan heller inte låta allt vaccin produceras i Kina. Nej. Utan vi måste ha produktion av beredskapsskäl här hemma också. Så hela den ekonomiska utvecklingen som har varit nu 40 år med globalisering, den måste liksom vända.
En del globalisering kommer säkert att finnas kvar, att vissa är duktigare och bättre och naturresurserna finns på olika ställen. Men vi måste återvända hem här och ha beredskap. Vi måste ha en ekonomi där vi har hantverkare, slaktare och alla möjliga andra. Och då måste vi ju se till att vi skapar förutsättningar för det. Och det är ingen enkel sak att vända liksom den trenden. Nej, det är det verkligen inte. Och jag la ut en blänkare om det här på Twitter och då fick jag frågan, ja men skulle inte du själv då kunna tänka dig att sadla om från det du gör nu till att bli slaktare? Mm. Det är en väldigt relevant fråga. Mitt svar var då att jag hade uppnått en för hög ålder för att sadla om och sådär. Men det är klart att min pappa, han strävade ju i stora delar av sitt liv för att han själv var rädd för att bli fattig, för att han hade varit fattig och han hade sett vad det innebar. Så att där, bara där hade han en stor strävan. Men jag är också ganska säker på att han strävade hårt under sitt liv för att han inte ville att sitt barn då skulle behöva gå igenom det han hade gått igenom. Det har du sluppit. Det har jag sluppit. Ja. Och då ska jag då vanhedra det genom att skänka bort allt jag äger och har till någon välgörenhetsorganisation och ställa mig i slakten och jobba mig upp igen. Mm. Jag tror inte att det hade varit hans vilja. Och jag tror att jag är inte ensam om det här. Jag tror att så gott som hela svenska folket har ju någon gång haft i sin generation att man har haft ett jobb, ett yrke som har inneburit låga löner, tuffa arbetsvillkor. Och de har ju kämpat för att alla sitter runt bordet ska få en annan tillvaro. Ja. Och då är det kanske lite förmätet av mig att säga att ja, men någon måste ju kunna jobba inom slakten. Mm. Men det, även den svenskt födda barn idag som har det sämst har ju det mycket bättre än en gemene man hade det på 30-40-talet. Ja, hur löser man det här? Det hade varit en ytterst relevant relevant fråga till dig, men varför ställer du inte i slakten själv? Det hade varit relevant om det var så att vi hade noll arbetslöshet. Om det, det fanns inga utgifter till de som inte gjorde rätt för sig per dag, för sitt levebröd, utan det fanns noll personer som inte hade ett jobb. Ja, just det. Och du började gnälla på att det inte finns någon slaktare. Ja, då kanske det var lite relevant. Mm. Men nu är det ju så att samhället har skapat den förutsättningen att det finns otroligt många människor som inte skapar det värde som de själva kostar per tidsenhet. Och att det i det läget är brist på yrken som man, ja, det kanske tar 10 år att bli riktigt bra, men det tar bara 3 års utbildning för att bli anställningsbar. Och du kan ju bli en slaktarlärling. Du kan bli lärling, precis. Mm. Så jag tycker visst att det är relevant. Så länge vi har en stor outnyttjad arbetskraft. Jo, precis, exakt. Alla som inte jobbar ska i arbete. Ja. Och där är kraven idag alldeles för låga för att få folk i arbete. Det står ju i Bibeln där att den som inte arbetar ska inte äta. Det ligger något i det i grunden faktiskt. Jag tycker man ska det om man kan arbeta. Och sen gäller det att uppvärdera då hantverksyrken av olika slag. Liksom att vara, och det, så var det ju för att vara en duktig slaktare. Det var ju någonting som var värdefullt både för arbetsgivaren och för den egna självkänslan så att säga, att kunna bevisa vad man klarar av så att säga inom sitt gebit. Och det gäller ju samma sak med snickare och alla andra yrken, att det gäller ju att få tillbaks dels respekten och uppvärdera skickligheten i hantverksyrket så att säga, att värdesätta det. Och där är det ju så att där måste vi som inte är praktiker betala mer för hantverksyrken. En liten reform som ju har gått i den riktningen är ju ROT- och RUT-avdragen då. Mm. Att man har skapat en vänster kallar det ju då skattesubvention, att man de kallar det för bidrag. Ja, bidrag, ja, så är det, ja, just det, precis. Att man får ett bidrag för att göra det. Men det är ju så att staten säger att vi tar inte ut lika mycket skatt. Nej. Om det går den här vita vägen, och det är också ett sätt
att också då uppvärdera. Mm. För då får man ett vitt jobb, det är då legitimt, det är inte svart jobb utan det är legitimt. Det är ju ett steg i rätt riktning, alldeles för lite, men åt rätt håll. Och där måste vi tänka mera på hur vi kan uppvärdera de här yrkena som är nödvändiga och som behöver mer pengar. Min brorsa är ju bilförare. Det är också en form av jobb som inte är särskilt avancerat, men det behövs. Mm. Alltså, skulle alla som kör budbil lägga av så skulle det vara problem på väldigt många arbetsplatser. Mm. Mm. Och de priserna sjunker. Det blir allt sämre betalt för såna här arbeten som inte anses woke då, eller fina nog i kanten och inte kräver akademisk utbildning. Nej, alltså finns det ju, i det fallet finns det väl en outnyttjad arbetskraftsreserv som är alldeles för stor, så det pressar ju pris. Ja, det precis, det gör ju det också. Precis. Ja. Och det där måste vi måste tänka över hur vi gör, för det, vi lever i ett sorts kedjebrev och det måste vi ta oss över. Mm. Och speciellt måste man ju tänka till på såna här där det är liksom lite tröskeleffekter. Låt säga att all slakt försvinner i Sverige och vi kanske då bara importerar vårt kött. Dels så tror jag att det blir mycket, mycket sämre för djuren. Därför att Sverige har en god djurhållning. Mm. Men i en krigssituation, det är inte ens att Sverige behöver vara i krig, men det kan ju bli brist då. Ja. Så att det, och att starta igång en slakt, du måste ju liksom... Men det drar parallell till vaccinet också. Ja, precis. Ja, man måste ha vaccinfabriker. Man måste starta upp slakterier, man måste utbilda en yrkeskår och så vidare. Så att jag tycker att man borde identifiera sådana yrken. Kanske även produktion av mobiltelefoner. Alltså, vad händer i en krissituation? Det behöver inte vara krig, men i en handelskrissituation. Mm. Om Kina säger nej, men vi kommer inte leverera fler mobiltelefoner. Mm. Då blir Sverige blir som Kuba när de springer runt med gamla jänkare. Men jag vet inte, jag bara spånar. Men alltså, jag tror man måste identifiera de här områdena och man ska inte göra misstaget att man stöder branscher som inte har någon livskraft utav sig själv då. Men däremot så kan man ju göra precis som med RUT och ROT-avdrag. Mm. Man kan faktiskt beskatta dem mindre. Ja. Så att om det visar sig att vi på grund av vårt EU-medlemskap inte kan ha en inhemsk slakteriindustri till exempel, då kanske svenska staten faktiskt måste gå in och sänka beskattningen just på de områdena. Mm. Såvida inte det också strider mot EUs handelshinder. Vi skulle kunna göra, vi skulle kunna gå ur EU. Ja, och teckna bilaterala avtal på de områden som vi tycker är rimliga att teckna. Det är bara en idé. Ja, vi får ju se hur Storbritannien klarar sig nu. Mm. Jag tror att de har förutsättningar för att lösa det där på ett bra sätt och då är det ju bara att följa efter. Ja, ett långt program men en kort och fin slutsats. Sverige bör lämna EU. Jag säger det på det sättet istället för på det andra sättet jag brukar säga. Det är ju inte något annat än vad jag brukar säga. Men jag sa det på det sättet så du förstod. Ja, jag är med dig. Ja. Jag tänkte med att man skulle hitta en lösning på kort sikt. Men bra, då idag är det fredag som sagt om ni lyssnar på programmet samma dag som det kommer ut, det vill säga. Och gör ni det? Om ni inte gör det, om ni till exempel lyssnar på lördagen, då är det lördag idag. Ja. Det är bara så att alla vet. Precis. Ja. Men om det nu är samma dag som det kom ut, då måste jag tacka alla för att ni har lyssnat och tittat. Och sen säger vi trevlig helg. Hej!